Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Det är jag som är ordförande för Vinnarskolan. Och Vinnarskolan vill se till för att just ni ska få de verktyg som ni behöver för att bli mer framgångsrika i era liv. Och vad är det jag ska prata om idag? Jo, det är det här uttrycket som ni säkert har hört många gånger. Den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. När jag var yngre så brukade jag säga, då jag var ganska energisk och otålig utav mig, brukade jag säga väntar alltid för länge om någonting dröjde eller drog ut på tiden. Som barn har man ju inte riktigt samma livserfarenhet eller tidsuppfattning varpå en väntan på 10 minuter, en kvart kan ses som en riktig evighet. Men idag skulle jag väl säga att den som väntar på något gott väntar ibland eller emellanåt för länge, men oftast inte. Och det är just det här intrycket jag hade tänkt gå in lite på idag. För att den gångna helgen så gjorde jag äntligen till sist min första utlandsresa på 2 år. Ganska precis 2 år faktiskt. Sist när det begav sig så var jag ju i England och Liverpool i mars 2020, precis innan de började stänga ner alltså, så jag hann ju precis hem i tid. Men den här gången så var det inte så av lika långt västerut, även om åka till vårt västra grannland fortfarande är utlandet. Så jag var alltså i Norge och Oslo för att vara mer exakt. Och vad gjorde jag där? Jo, jag var ju där som turist delvis. Och köpte med bland annat den här fina muggen och 2 sådana här fina norska shotglas. Men jag var inte bara där som turist, utan jag var även där för att hälsa på min styvfarmor eller bonusfarmor, vad man nu ska kalla det. Det vill säga kvinnan som min farfar gifte om sig med för lite mer än 40 år sedan. Och det var just den här kombinationen av att inte ha rest utomlands överhuvudtaget på 2 år. Att jag nu äntligen kunde göra det utan några hinder eller restriktioner. Och samtidigt hälsa på min farmor, vi kallar henne så, för första gången på också över 2 år. Det var en helt fantastisk kombination. Och inte bara henne fick jag träffa, utan jag fick även träffa ett av pappas då halvsyskon med man. Så att det var otroligt givande, måste jag säga, att ha väntat i 2 år och att nu få kunna göra en sån här resa, för jag uppskattade det så mycket mer. Bara att kunna åka till vårt västra grannland 3/4 med flyg bort kändes som en upplevelse i sig. Och jag som tidigare hade rest runt hela världen trodde aldrig att det skulle bli så svårt och knepigt att bara resa till vårt västra grannland under nästa 2 års tid. Och det gjorde att när jag väl kom iväg så uppskattade jag det så mycket mer. Och det är lite det jag hade tänkt prata om. Jag ska inte prata så mycket om min resa här, utan det är nämligen 3 saker som jag tycker att man kan ta med sig av det här uttrycket. Den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Och nummer 1, det är att det man väntar på uppskattar man så mycket mer om man har fått vänta lite för att få det. Och många av er kanske utbrister, ja men jag har ju knappt fått en löneförhöjning på 2-3 år. Vad då väntar aldrig för länge? Jag har ju väntat alldeles för länge. Nej, det är väl inte riktigt så här man bör se det. Utan man bör se det som att den här väntan gör att du kan se processen och mycket annat bakom som du inte hade gjort om du hade fått det serverat direkt på ett silverfat. Och du hade även kanske tagit saker och ting för givna om du hade fått dem väldigt snabbt eller direkt. Så att det är väl det första jag kan säga gällande det här uttrycket som jag tycker vi alla kan ta med oss. Att man uppskattar det man väntat på så mycket mer just för att man fått vänta lite på det.
Och det gäller allting, inte bara någon maträtt på restaurang som kanske har tagit lite tid, eller att få återse släktingar man inte har sett nu på några år. Utan det gäller det mesta i livet helt enkelt. Och därför ska man vara lite tacksam när man väl fått uppleva något som då har inneburit en viss väntan. För själva kontentan av uttrycket är att har man väntat lite på något kan man vänta lite till. För det blir i slutändan alltid värt det. Men går vi vidare till nästa sak som man kan ta med sig från det här uttrycket. Den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Och det är att du tränar upp ditt tålamod väldigt mycket och samtidigt bemästrandet av den inre dialogen och din impulskontroll. Och vad menar jag då med detta? Jo, om du upprepade gånger under ditt liv när åren går får vänta lite på upplevelser som kanske tar lite tid, så tränar du upp ditt tålamod. Du kanske inser att saker och ting kommer inte alltid att komma direkt flygande till, utan vissa saker får man kanske vänta på. Och får du vänta på dem enligt dig för länge upprepade gånger, så kanske man inte vill gå tillbaka dit mer, men sen är det inget mer med det. Det är inget man går och ältar. Och det är just den här inre dialogen man lär sig att bemästra när man sitter och väntar på något. Jag själv har ju fått träna mig på det här väldigt många gånger, då jag ibland har blivit väldigt otålig på restauranger. Så jag tycker det tar väldigt lång tid med maten. Av någon anledning så verkar Sverige stå i särklass när det gäller till att dröja länge med att komma in med maten man har beställt. I Oslo upplevde jag att det gick väldigt snabbt jämfört med hemma. Och jag vet inte varför det är så, men hur som helst, när jag är hemma i Sverige så får jag öva mig på det här väldigt ofta. Och då går ju oftast den här inre dialogen att ja, varför kommer den inte nu maten? Vi har ju väntat jättelänge. Och en annan del av en säger, men varför blir du så frustrerad? Varför blir du så arg över att maten dröjer? Det är inte jordens undergång vi talar om här. Du kommer få mat. Det är bara att ge sig till tåls lite till. Så att det är många av de här sakerna du tränar på genom att du sitter och väntar på något ett tag. Och det tycker jag man också kan ta med sig. Du får träna upp det här tålamodet och du får lära dig bemästra din inre dialog. Och som jag nämnde också, även din impulskontroll. Det är väldigt lätt att bli frustrerad och hoppig och arg och ledsen när något inte kommer som på beställning. Men just det här du får lära dig att träna på också, att behålla lugnet fast du är frustrerad och arg, ledsen över att du väntat väldigt länge på någonting. Så att det är en väldigt bra träning att vänta länge på saker, oavsett vad det må vara för saker som du väntar på. Och vad är då den här tredje saken jag tycker du kan ta med dig från det här uttrycket? Det är att du lär dig faktiskt någonting från varje sån här upplevelse när väntan har blivit lite lång. Och vad menar jag då med det? Jo, det finns ju många av de gånger som du fått vänta länge och något överträffat förväntningen. Då har du kanske lärt dig att inte ha så högt ställda förväntningar, och när förväntningarna väl överträffas så blir du väldigt positivt påverkad. Men även de gånger när det blir en negativ upplevelse, det vill säga att du tycker att du har väntat väldigt länge för väldigt lite, så lär du dig någonting från den gången ändå, fast du nu blir ledsen, arg och frustrerad. Nämligen att ja, då kanske jag inte går hit igen, eller ja, jag kanske inte gör det här igen. Jag kanske måste lära mig att bemästra den inre dialogen bättre. Jag kanske behöver tänka på ett annat sätt. Jag behöver kanske tänka mer positivt även när jag sitter och väntar på någonting som jag tycker tar lång tid. För att ja, många tycker att det här med att tänka positivt är någonting klämkäckt och hurtigt som kan vara väldigt påkligt. Att ja, jag kan hålla med. Men det gäller ändå att försöka se lite positivt eller rationellt på det hela när du har väntat länge och det inte blir som du förväntat dig. Så att det finns ju lärdomar att ta från alla de här vänteupplevelserna. Även de som är dåliga, likväl de som är bra. Så att det är även någonting man kan ta med sig. Du lär dig alltid något nytt från att ha väntat på något gott. Eller även om något som inte var gott. Så ger det dig eller en upplevelse att ha i minnet som du kan ta fram sen vid senare tillfällen. Där du kan tänka på vad du då lärde dig.
Nu ska jag inte babbla på mer om det här. Men det här var ändå det jag ville säga. Att det finns ju trots allt 3 bra grejer eller 3 saker som man kan lära sig utav att vänta på några upplevelser lite längre än man räknat med. Så ha det bra allesammans och tack ska ni ha för att ni kollade på den här videon. Vi ses snart om några dagar igen. Och anledningen till att videon har tagit lite tid att komma upp nu är att jag har kämpat lite med så kallade undertexter eller closed captions på 2 av mina andra videos. Och det är ett arbete som tar väldigt mycket tid. Men som jag ska försöka hitta andra vägar som går lite smidigare. Så att det kommer komma upp mer regelbundet. Så tack ska ni ha för att ni kollade än en gång och vi syns snart.